Hör ni ens mig nu? Fan, och ni håller på att bli sjuk igen. Och kom nu inte tyst. Kom nu inte och bara... Ja, det är det vi har sagt. Du har så himla hemskt levande. Det är därför du blir sjuk. Ja, jag vet. Åh, nej. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Alltså jag står liksom här, det är måndag. Jag står och ska unna mig en grilled cheese. Ja, visst fan blev den grilled alltid. Va? Så då testar vi igen. Jag tänker att jag ska lägga lite brie i den också, den här lilla mackan. I swear that I'll stay here with you. Hörni, vilken jävla dröm. När jag ändå bara liksom är hemma och kurerar mig. Vad bra det går för mig, by the way, att inte dricka koffein. Så fick jag precis ett sms om att Sellpy har levererat påsar till mig. Så jag tänker att, alltså, min garderob är knas. Ni måste ju verkligen tänka, men hur lyckas du, Malin? I och med att ni ser ju ofta jag rensar. Men alltså... Kolla liksom här. Det är liksom så jävla fullt som det kan bli. Här, ingenting däremot. Och jag bad ju er om tips. För att här kan man ju typ bara hänga kroppade saker. Vilket jag har, och det här är enda kroppar jag har. Men då var det en, för jag frågade er, det här är dock typ så i somras. Som jag frågade om ni hade tips på vad jag skulle göra. Och man behöver väl inte vara raketforskare för att kunna fatta det. Men då var det någon som sa att jag skulle ta ner, för jag har ju en sån här liten vit box. Som jag hade där uppe. Och då sa, var det någon som sa, ta ner den och flytta upp hyllan, eller helt enkelt ta bort den helt typ. Och så lägger jag boxen där uppe, och då får jag ju mer space för att hänga kläder. Däremot så är ju inte det här någonting som jag kan göra själv. Men som tur är, hörni, så har jag bokat in med Nicole. För ni har ju efterfrågat en mukbang med mig nu, Nicole, igen. Så att hon ska hit ikväll och vi ska laga lite käk och så ska vi spela in en mukbang. Så att då tänker jag att om hon kanske är väldigt på bra humör, så kan hon hjälpa mig med det här. För Nicole, hon är händig hon. Jag tänker att fram tills hon kommer, för det är alltså, klockan är bara, hallå? Klockan är bara lunch. Så fram till dess så ska vi fördriva tiden med selfie, plocka lite här hemma, så jag ska sätta på lite god musik. Men däremot så är jag lite hungrig. Vad ska vi göra åt det då, tro? Vi kollar något i kylskåpet. Jag kollar vad vi har i kylskåpet. Alltså nu är min humor inte på topp. Hörrni, det ekar tomt. Alltså jag kom på en briljant idé. Och det är att jag har faktiskt en thai-kiosk precis här nere. Som har ganska billig thai. Alltså det är typ så 120 spänn liksom. Man får hur mycket mat som helst. Så jag tänker att jag går ner dit och beställer lite röd curry till lunch helt enkelt. Ta-da! Alltså de är så jävla snabba också. Det var faktiskt jättelänge sedan jag åt härifrån. Alltså det är typ när jag var tillsammans med mitt ex. Så mycket mat. Och här har vi ris. Alltid när jag beställer röd curry så brukar jag be om att istället för paprika så vill jag ha broccoli. Alltså jag älskar broccoli, hörni. Och det ska tydligen vara jättebra om man är sjuk. Jag tänker att det här får duga till lunch, i och med det att Nicole som sagt kommer hit och lagar mat sen. Så jag vill inte... Det blir en dålig mukbang liksom om man är helt proppmätt, eller hur? Jag var tvungen att sätta er på laddning. Så att nu har jag liksom kört på lite här idag med min lilla rensning. Nu har jag rensat liksom allting här nere och det är fortfarande lika mycket. Alltså förstår ni? Men jag tänkte, nu ska vi fylla. Alltså nu är det ju sån jävla stress när det är så här mycket grejer, vet ni. Men jag tänkte att, och det här bör tilläggas, alltså det här är inget jävla samarbete med Sellpy. För de vill nämligen inte samarbeta med den här donnan. Jag har faktiskt skrivit och frågat dem, men de svarar inte ens. Det är lite oförskämt tycker jag faktiskt, när företag inte ens svarar. Men jag tänkte att jag ska börja fylla en av påsarna nu. Så då kan ni få se lite vad som komma skall liksom. Ett par bruna utsvängda byxor i liksom mocka. De här är så snygga. Men gumman har lagt på sig lite vikt, va? Så att hon kan inte ha dem längre. Och vem fan orkar vänta? Vem vet? Jag kanske ser ut så här för resten av livet. Kanske lägger på mig 7 pannor till.
ett par helt vanliga svarta jeans, utsvängda. En beige tröja från Kappa tror jag. En skitsnygg kofta som jag brukar dessutom ibland ha som klänning, för den är lång liksom. Men inte använt den för länge. Inget stoppar oss nu. Det här är det värsta. Alltså förlåt, men det här är det värsta. Att nu har jag börjat och nu är det så jävla mycket saker överallt och Nicole kommer vilken sekund som helst liksom. Alltså hjälp. Alltså hjälp är det enda jag har att säga. Men kolla på det här. Space. Alltså, men alltså för övrigt, eller jag skrev till Amanda Strand, Anna Pankova och Hanna Färm och frågade om de ville, för vi har pratat om att vi ska äta middag på Olli. Sen skrev jag om de ville äta middag med mig på fredag. För på lördag ska jag äta med ett gäng som har planerat jättelänge. Bland annat min bästis, festis, Viktor Edvardsen, som kommer hem till Sverige. Det jag skulle komma till, så jag ska göra för om de vill äta middag med mig på fredag. Och mina damer och herrar, att i helgen är det ju en jävla massa NHL-spelare i stan. Då skrev jag som sagt och bara frågade om de ville äta middag med mig på fredag. Varpå Anna svarade att hon inte kunde för hon skulle på NHL-match. Och Hanna svarar då att hon ska sjunga kanadensiska och amerikanska nationalsången på isen med alla spelarna. Alltså jag har aldrig någonsin i hela mitt liv varit mer avundsjuk och jag har aldrig någonsin ångrat att jag inte tog sånglektioner när jag var liten. Så kanske jag också hade stått där på isen med alla hockeykillar. Alltså inte för att jag gillar hockeykillar, men ni förstår. Nu har min kock och hantverkare kommit. Hello. Yeah, hello. Vi är redan väldigt vi, ska jag verkligen inte säga. Nicole har redan börjat laga mat. Jag var ju tvungen att sminka mig eftersom jag var helt osminkad. Ja. Så hon bara, jag tänkte att vi skulle lära dig. Jag bara, ja jag ser nu hackar du grönsaker. Du såg också sminkade dig, jag såg inte titta. Ja, jag såg att du hackade, jag hörde. Ja, du hörde. Men vi kan ju visa vad vi har. Det här är ju till våra mukbang som kommer komma i en annan video dock. Men ni kan få en liten smyg. Så vi har lite lök och tomater som ska bli en tomatsoppa, right? Ja, exakt. Ja. Jättegott. Jättegott. Det här är sötpotatisbitar som vi ska göra en liten sån typ sötpotatissnack du såg att jag gjorde. Ja, det såg så jävla gott ut. Nej, ja, alltså så nice. Bör ju också tilläggas att nu blir det här triggervarning. Men under min lilla sjuka period så var det ju väldigt förbjudet med smör. Och jag har ju typ nu senaste året börjat köpa hem smör så att jag har smör hemma liksom. Och sen så skulle jag vara duktig för Nicole alltid den som typ så här, om hon ska laga mat och liksom, då är det hon som går och handlar och liksom hon lagar maten. Så jag ville liksom typ överraska henne så hon skickade liksom en lista på allt som skulle handlas. Och så gick jag och handlade allt och hon blev så himla glad. Och jag bara, jag har smör och allting hemma. Sen skrev jag till henne idag, jag bara, eller nu innan hon kom, jag bara, så länge du inte har några speciella preferenser, mitt är extra saltat. Hon bara, menar du att du har Bregott? Då är det sånt här man har när man lagar mat tydligen. Och det visste inte jag. Men man kan ju inte falla rätt. Nej, jag tyckte att du fick 98 av 100. Alltså, jag hade väl haft 100 någon gång, det hade varit nice. Sen ska vi ge oss på den här. Vi ska flytta upp den här hyllan så långt som det går. Men jag skulle gärna vilja ha lite mellanrum så att jag typ kan lägga lakan och sånt där. Blir du imponerad över att jag hade det här? Ja, var det faktiskt. Även fast jag inte har köpt den mer. Den här var väldigt fin, den tror jag. Ja, den är otrolig faktiskt. Fan vad lakan är tråkigt att köpa. Ja, alltså, fan vad dyrt det är. Det är så jävla dyrt. Men det är kul att man kan så här gå ut och köra runda på krogen för liksom så här 15 och så bara ska man köpa lakan för 600. Man bara aldrig i livet. Snyggt jobbat. Nu har vi nästa projekt. Du får se till om du vill att jag ska vara den som slår upp. Ska för i den här är det nämligen tyngdtäcke. Så vi kanske behöver hjälpa så. Men ska du jag testade helt själv. Ja, testa då. Nej men den är bra när jag har så. Nej jag testade helt själv. Aha, det gick inte. Det. Så jag tänkte antingen om en står på skolan. Det är så tyngd. Hur tungt är det? Alltså det är inte så tungt egentligen. Men det var tungt när man var själv. Om vi ska vända på den så den fattar neråt. Så. Okej. Okay.
Okej, om du lyfter upp det. Och så här, kolla. Kolla bra. Ja, gud vad bra. Oj, du la det på huvudet. Ja. Wow. Bravo. Så. Gud vad duktig. Herregud. Åh gud, det där blir ett jätteroligt projekt i morgon när vi har en massa nya kläder. Ja, har du nya kläder? Nej, kanske någon tröja bara. Nej, men titta, det fick inte plats med hyllan. Eller det fick, men då får det inte. Kolla, jättebra. Åh nej, jag måste sätta fast. Sitter inte fast? Nej, kolla, har du gjort fuskbygge? Så att när det här är klart, då kan jag säga att jag gjort en soppa. Så tror jag. Det är väldigt snabbt. Det är inga kundar kvar. Wow. Tror inte de här har sett en mukbang tidigare med homemade food. Nej, nej. Lisa sa det också. Jag bara, men vi ska spela in en mukbang. Jag bara, så hon kommer hit och så ska vi laga mat. Hon bara, ska ni laga mat till mukbang? Jag bara, ja. Hon bara, vadå? Jag bara, soppa och lite annat. Hon bara, jag vet exakt vad du tänker. Det var det jag sa till dig. Men jag skrev till Nicole, jag bara, vi kommer bli cancel om vi gör en mukbang med soppa. För det ska ju vara så här. Hamburgare, pizza, sushi. Men jag skämtar verkligen. Alltså jag äter ju mycket. Det här är lite fräsch mat. Man kan göra lite fräsch. Bra. Så kan du smaka lite på den. Okej, jävlar. Och så tror jag att det kommer behövas lite salt och peppar kanske. Mm. Så jag kan hälla i salt tills du tycker att det räcker. Behöver det vara sånt salt eller kan jag ta sånt salt? Det där är bättre tror jag. Det går snabbare då. Jag är saltoman dock. Ja, men ta lite mindre än vad du tycker då. Vad var det där då? Ja, men det var nog bra. Det räcker nog. Precis. Alltså snart i en mukbang nära er, säger jag bara. Men det får de se i nästa video. Ja. Nu ska vi slå på YouTube-lampan och förbereda lite här för våran mukbang. Och så ska vi svara på massa frågor, så jag måste kolla ner dem också. Jag tror du pratar med mig. Jag bara okej. Okay. Du bara okej. Okay. Gud vad jag såg trött ut i kameran. Alltså jag vill bara säga, dels så känner jag mig fortfarande sjuk, vilket stör mig så jävla mycket. Nicole var ju här igår och vi spelade in mukbangen och allt sånt där. Det var super nice. Men det jag skulle säga, hur lätt det, eller hur snabbt det går att komma in i typ nya rutiner. Alltså jag vet att de säger typ att det ska ta 3 veckor eller något sånt för att komma in till så här fullständiga. Bara en sån grej. Alltså när jag började med det här förra veckan, som jag sa till er att jag skulle börja kliva upp tidigt och dricka en matcha och göra yoga och sånt. Ja, jag kanske inte har lyckats gjort yogan varje morgon. Men jag har druckit matcha varje morgon. Alltså det som jag egentligen helst ville, det var ju att få till att börja kliva upp tidigt igen. För jag har liksom alltid varit en sån som kliver upp. Alltså när jag pluggade för några år sedan, då klev jag liksom upp så här. Om vi säger att jag skulle vara i skolan 8:30, då klev jag upp typ 5:30 och tog en PV innan. Alltså ni vet så här, jag var galen. Men det jag skulle komma till, idag så ställde jag klockan på 6:30 för att jag hade tvättid 6. Första gången vaknade jag 5:30, gick upp och kissade, typ så här, gick och la mig. Gud, det här måste vara så himla ointressant för er att höra. Skit, jag vill berätta, ni får lyssna eller spola fram. Det var verkligen bara tjuff upp, alltså inte ens lite, men helvete vad blek jag är. Nu är klockan 7 och jag har redan liksom satt på mysig musik. Jag har tänt upp lite ljus här hemma liksom. Men alltså gud vad jag mumlar. Så mysigt, och jag älskar mina morgonstunder nu. Det var det jag ska komma till. Nu ska jag säga en sak till er. Jag är ledsen om ni tycker att den här vloggen blir lite tråkig. Men jag tänker att jag liksom tynger upp eller väger upp lite från min 40s jävla vlogg. Det hände samma sak igen. Nej, alltså det där hände. I min 40s vlogg som jag hade förra helgen. Alltså jag ber fortfarande om ursäkt. Alltså jag tycker det är så jävla pinsamt. Jag blir liksom 32, jag ska inte bli så där full. Så hade jag ju en kille här då på fredagen. Och så skulle jag liksom
Alltså så jävla oklart, det är bara jag på fyllan som gör såna grejer. Jag bara, skulle jag tända de där fyra ljusen som står där på vardagsrumsbordet? Jag bara, ska jag tända? Jag bara, ska jag visa att jag kan tända alla fyra ljus innan den här tändstickan har hunnit brunnit ut? Man bara, vad svårt! Men då hände ju samma sak, jag tappade hela på min fluffiga jävla matta. Jag har fått de här av mamma. Och jag är livrädd för att tända de här nu, jag tycker inte det är något kul. Så. Nej, men då hände samma sak, så jag tappade liksom på min fluffiga matta. Så fattade ni att jag hade kunnat tänt eld på hela jävla lägenheten. För att jag skulle låtsas vara en jävla jolabero liksom. Alltså jag blir vansinnig. Men i alla fall, det jag ska säga då. Så igår så skrev en killkompis till mig. Och jag vet inte om jag har sagt det. Jo, det sa jag i förra vloggen. Det är typ 4 NHL-lag här. Och det är ju inte så ofta som det händer liksom. Okej, jag har ju vissa spelare som jag känner som är här. Så det hade liksom varit jättekul att möta upp dem. Men alltså jag är inte en av de tjejerna som så här, ja men de är ju alltid bara, ah, vi har styrt en fest för det här NHL-laget. Kom, och så kommer dit så här 150 brudar. Man bara, Och så kommer jag liksom så här äldst av alla. Man bara, hallå. Men i alla fall, då skrev en killkompis till mig som har restaurang och bara, vi hostade en privatfest. Så att jag skulle typ vilja dra dit, men vara nykter liksom. Men jag känner att det är så jävla skönt som det är nu, att jag kliver upp tidigt. Inte liksom någonting sånt, plus att jag är fortfarande lite sjuk. Men alltså, det är så kul med såna evenemang, förstår ni? Alltså helt ärligt, jag är i chock. Klockan är 11:26. Gumman har fortsatt rensat, alltså hela garderoben, strumplådor, alltså trosor, allting, så att det är liksom on point. Hela lägenheten är städad, jag ska bara dammsuga golvet. Jag har tvättat i 4 timmar. Jag har gått upp med alla sommarkläder på vinden. Nej, alltså det lät inte som, jag har klippt färdigt en YouTube-video och lagt ut YouTube-videon så att den är färdig för publicering för ikväll. Alltså, jag är i chock, klockan är 11:30. Alltså man får så mycket gjort när man kliver upp i tid. Jag är alltså blown away. Jag är också lite frustrerad, eller frustrerad är ju helt fel ord. Alltså jag trodde aldrig att jag skulle sitta i den här situationen och dessutom typ vara så här lite osäker. Alltså dels så blev jag ju inbjuden då till den här hockeyfesten och nu fick jag förfrågan om att käka på Chichos. Med, ja, där Toronto ska ha middag då. Jag är liksom så här, alltså såna här grejer är ju verkligen jättekul. Men jag är 32 liksom, förstår ni vad jag menar? Att så här springa runt med massa NHL-spelare är inte riktigt min grej. Plus att så här, när man blir inbjuden på såna här fester, det var likadant, kommer du ihåg när jag blev inbjuden med Drake? Då blir man ju inbjuden för att vara en snygg tjej. Alltså det är ju en väldigt fin komplimang dock. Men det är så här, vi ska ju typ bara statister, förstår ni? Men alltså, fattar ni? Alltså jag trodde aldrig jag skulle sitta här liksom. Och om det här hade varit liksom 20-åriga Malin så hade jag inte bang en sekund. Alltså jag hade ju gått på varenda inbjudning. Jag hade först gått på middag med Toronto, sen hade jag gått på festen med Minnesota. Och sen så hade jag hållit på sådär hela helgen liksom. Men ja, jag känner inte. Sen kan det ju vara för att jag är lite sjuk också. Det där får bli ett senare problem. Därför nu är jag inne i mitt mode. Så jag tänker att jag ska gå och panta alla burkar som jag har över på mitt Hemköp. Och sen så ska jag handla lite när jag ändå är där. Och ni får stanna här för jag har så jävla mycket saker att bära. Och sen får vi se vad vi bestämmer oss för att göra helt enkelt. Alltså hör ni vilka problemen har, va? Lyxproblemen. Okej, hörni, jag vet inte ens varför jag tar med er. För jag har väldigt svårt att se att jag kommer ta upp den här kameran och filma bland alla de här hockeypojkarna. Men nu är jag klar i alla fall. Jag tog en super casual outfit med ett par tajta jeans, en svart tröja och jag måste dra för jag är redan 10 minuter sen. Men jag hörde rykten om att Lisa Sidén är ännu senare så att, men vi drar nu. Det här blir kul. Jag känner ändå nu så här, ja, vad gör det, Malin? Lev lite för fan, du är singel. Ja, kom nu. Welcome back, bro. Do you even speak Swedish?